Varmt välkomna. Vi har ju en herrans massa saker som händer under Stockholm, eller Gallery Week in Stockholm helt enkelt. Först och främst vill jag säga välkomna. Så roligt att ni har kommit hit så här tidigt en söndag morgon. Skippat kyrkan och allt det där. Det är vi glada för. Vi är ju speciellt glada för att göra Brillovox tillsammans med Gallery Week in Stockholm. Det är då ett initiativ som är från egentligen av Svenska Galleriförbundet och tidningen Art Lover. Jag ska inte säga så mycket mer om det här samtalet, utan det leds ju av dig då, Malou. Milou. Börjar bra. Tack så mycket. Förlåt. Jag har på gången en Tintin-utställning snart, du kanske kan vara med. Herregud. Så att vi börjar med det. Och du är ju då, vi säger så här, konstkritiker och frilansskribent. Tack. Men också ett känt ansikte från DN och Kunstkritik. Mm. Och det är väl därför som du är här, helt enkelt. För att leda samtalet i rätt riktning. Ja. Ska det vara så? Ja. Och sen har resten av paneldeltagarna, får du introducera. Mm. Toppen. Gärna. Tack. Tack snälla. Tack. Jag vill börja med att välkomna publiken. Vad kul att ni är här. Och tacka arrangörerna för det här samtalet som heter Konsthallar utanför tullarna, utanför city. Vilket jag tycker är intressant, för att det här är Gallery Weekend som arrangeras av just Galleriförbundet framförallt. Som är delvis en annan scen än den som ni arbetar på. Eller inte, det ska vi se. Och en snabb introduktion, jag jobbar en väldigt snabb introduktion av panelen. Och sen så får ni presentera er själva och er verksamhet kort, en och en. Torbjörn Johansson, som är verksamhetschef på Kummelholmen i Vårberg. Och också konstnär. Johanna Sandell, som är chef för Södertälje konsthall. Och har varit chef för flera andra kommunala konsthallar tidigare. Peter Bergman, som är chef för Fullesta gård, också en kommunal konsthall i Huddinge. Och tidigare också gallerist för Alp Peter Bergman galleri. Och sen Miriam Andersson Bläcker, som är chef för Botkyrka konsthall som ligger i Fittja. Och du arbetar också tidigare med Botkyrka konsthall på sin tidigare lokalitet tillsammans med Johanna. Välkomna. Jag tror jag börjar med dig, Miriam. Börjar med en av de kommunala konsthallarna. Om du vill presentera dig själv snabbt och verksamheten på Botkyrka konsthall. Ja. Jag är Miriam Andersson Bläcker. Är idag då konsthallschef för Botkyrka konsthall som ligger i Fittja, norra Botkyrka. Jag har en lång arbetsperiod av att ha arbetat i Botkyrka konsthall som kurator med fokus på program, pedagogik, dialog med publiken och tidigare varit på andra konstplatser i andra delar av Stockholm. Botkyrka konsthall är en helkommunal konsthall som drivs av kommunen. Vårt uppdrag är att vara en plats för samtidskonst. Vår målgrupp är det lokala, Botkyrkaborna, Storstockholm, nationellt och internationellt. Så vi driver även ett internationellt ateljéprogram från en lägenhet som ligger ett stenkast från konsthallen i Fittja. Och vi arbetar även med den offentliga konsten enligt 1%-regeln. Så det är lite kort då. Peter, tar du vid? Peter Bergman heter jag och jag är chef för Fullersta gård som är Huddinge kommuns konstcentrum. Att det är ett konstcentrum har att göra med att vi har ju dels utställningsverksamhet. Vi har ju också permanenta utställningar i våra lokaler. Och vi har konstpedagogisk verksamhet i en ytterligare lokal. Och vi har föreningslivet i en annan lokal. Och vi arbetar också med någonting som heter Fullersta gård med park. Som vi då används som en publikscen utomhus delar av året. Fullersta gård är ju som sagt en kommunal konsthall. Vi drivs på samma sätt som Fittja konsthall och Södertälje konsthall med
offentliga medel. Uppdraget är att ha ett lokalt perspektiv eller lokalt fokus, men också ett regionalt fokus, att också göra bara en tilldragelse i regionen. Ja, jag nöjer mig så. Tack. Johanna Sandell, Södertälje konsthall är en av Sveriges äldsta konsthallar. Startades 1968. Och där vi finns idag, Luna Gallerian i Södertälje City, är alltså ett shoppingcenter och en del av liksom folkhemstanken att ha konsten nära befolkningen och Södertäljeborna. Och där har konsthallen funnits sedan 78, och nu är den eran snart slut, så jag gör några sista år i en ganska spännande tid där Stockholm och Södertälje förändras. Och det här kommunala konsthallsuppdraget är ju kanske, tycker jag, bland de mest intressanta. För de handlar ju om att utföra en kommunal politik, men samtidigt i liksom, när det gäller då konsten, så handlar det ju om att ge konst till medborgarna för hela Stockholmsregionen. Södertälje är ju då en egen kommun, men vi delar publik i hela regionen, så det tycker jag ska bli spännande att prata om. Ja, hej, jag heter Torbjörn Johansson och driver Kummenholmen tillsammans med min kollega Jan Vatteus. Jag tar lite kort bakgrund till Kummenholmen. Det är en före detta panncentral som ligger i Vårberg. Byggdes slutet på 60-talet för att serva omkringliggande bostäder och skolor med varmvatten. Men Fortum köpte upp panncentralen 1997 bara för att komma dit och vrida av verksamheten, för att de vill ha nya fjärrvärmekunder. Så stod fastigheten tom till 2012, då arkitektbyrån Urban Design fick i uppdrag att se om det fanns något alternativ till att riva fastigheten. Jag har jobbat som konstnär tillsammans med Urban Design vid flera tillfällen, så de ringde mig och frågade om jag var intresserad av en panncentral som var 5, 6, 700 kvadratmeter, 7 meter i takhöjd. Och ja, vi åkte ut och tittade och var väldigt intresserade. Det såg fantastiskt ut. Jag såg att det var mycket jobb, men det skulle kunna bli väldigt bra. Jag ringde min kompis, kollega Jan Vatteus, som är konstälskare. Frågade om han ville vara med på tåget, och det vill han. Vi började förhandla med Fortum, och slutet på 2013 så tog vi över fastigheten. Så följde ett par år. Vi sanerade, miljösanerade, och vi tog ut cirka 95 ton skrot, eller metall, gammal panncentral, och fick plötsligt ett fantastiskt öppet space som vi kunde göra saker i. Och en smällkall vinterdag slutet på 2015 så kom Fredrik Wretman, och vi hade bestämt att han skulle göra en första utställning i lokalerna. Och vi började fylla hela bottenplan med 30 000 liter vatten för hans första installation här på Kummenholmen. Det var en väldigt fin start. Det kom väldigt mycket folk, och vi fick blodad tand. Och så har vi sedan dess gjort 1-2 större utställningar per år och lite mindre projekt däremellan. Men det finns andra idéer om Kummenholmen också. Jag ser mig själv inte som en konsthallschef tillsammans med Jan. Jag ser mig mer som den konstnär jag är, och att detta är för mig ett konstprojekt som är pågående och kan ta en mängd olika riktningar. Där man förhoppningsvis också, man producerar konst på Kummenholmen, man möts över gränser, många olika aktiviteter ska vara möjliga, både att producera och visa konst. Jag kan berätta lite mer om det senare, men vi har också planer på att... Jättebra. Ja. Jag tänker, igår var det ett samtal här om samlande, och idag är det det här samtalet har en annan karaktär, för ingen av era konsthallar säljer konst, utan är offentligt finansierade eller på andra sätt. Rubriken är konsthallar utanför tullarna eller utanför city, och då tänker jag, vilken betydelse är det att vara, eller har det att vara, en konsthall utanför city? Har det någon betydelse, och i så fall vilken? Börja med dig, Miriam.
Ja, och då menar du betydelse för konstfältet eller för... För verksamheten? För verksamheten. Mm. Det kan man välja. Ja. Nej, men det, jag, utifrån mitt perspektiv så är det ju en jättestyrka att faktiskt ligga just utanför centrum. Att vara... Att inte kanske navigera så mycket kring centrum och periferi, utan faktiskt att se att det vi gör kan också vara centrum, kan också vara det där det händer. Och den här växelverkan mellan vad som pågår i konstfältet i innerstan och vad som pågår i konstfältet utanför innerstan upplever jag nu de senaste 5-10 åren att det är en dynamik däremellan. Att det inte är, oj, hur tufft det ska det bli nu att få en publik att komma till vårt program som är liksom 35-40 minuter med tunnelbanan från City. Utan idag tycker jag att man ser, och det är ju ett samspel mellan hela konstfältet, det faktum att kritiker recenserar, att man har den här typen av samtal, att vi har olika dialoger och samarbeten, så att att vår verksamhet lyfts på olika sätt skapar ju en dynamik mellan det som är citycentrum och det som är ytterstan. Och jag tror att i vårt dagliga arbete så ser vi ju inte riktigt det som att vi relaterar inte så mycket till det citykärnan, att vi de facto är en verksamhet utanför tullarna, utan vi utgår ju från det centrum där vi befinner oss. Och när vi har landat i det i vårt konstnärliga program, att så här, det här är relevant för den här platsen med de här konstnärerna, då kommer publiken från Storstockholm eller nationellt eller även internationellt. Så att, jag tror ju på att kanske släppa lite den tanken om att det skulle vara en laddning av innerstad och ytterstad. Och också att vårt program är liksom lika relevant eller intressant var än det placeras. Det är liksom det navet som vi har jobbat utifrån i Botkyrka konsthall i mer än 15 år skulle jag säga. Jana? Ja, men också om man tittar på konstscenen och vilken konst som produceras internationellt eller i Sverige, så har den ofta ett intresse för politikområden, alltså frågor där det bränner till, historieskrivning, vem inkluderas. Och där är ju den publik som vi har på plats oerhört påläst och kunnig inom de frågorna. Så att ofta så kan vi uppleva att har man till exempel en utställning, vi hade ett verk där man tittar på maktförhållandena mellan Benetton och Mapuche-folket i Latinamerika. Då hade vi en publik som liksom kunde läsa av det oerhört snabbt på plats. Så att de här konsten som berör de här lite laddade frågorna är ju spännande att också visa på platser där befolkningen är över 50% inte född i Sverige och har en mängd olika kunskapsområden som kanske en kritiker som kommer ut och recenserar inte har. Är någon annan som... Ja, Peter? Ja, men jag instämmer helt i det som Joanna och Miriam säger. Men det som jag tänker på med Fullersta gård, vi har ju ett program som, där vi liksom någonstans varierar bredd och spets. Ibland ser vi utställningar som kanske har mer lokal anknytning, det vill säga man lyfter upp ett konstnärskap som har verkat i kommunen eller som någonstans har någon form av anknytning till någonting som har skett i kommunen. Och sen gör vi då såklart utställningar som kanske har en helt annan spets eller som någonstans kan liksom vara en tilldragelse som gör att många som har större intresse kanske mer än det lokala väljer att komma till Huddinge. Det där är ju en avvägning. Det gäller att hitta en dynamik i ett program som gör att vi också liksom någonstans hittar båda och. Men det som jag tänkte på främst är ju att i det vi arbetar med så är det ju också så här, vi har inte riktigt samma förutsättningar som kanske de stora institutionerna i stan, med innerstan. Men det vi har är ju också möjligheten att kunna fylla de liksom luckor som uppstår i konsten i stort, så att man kan göra projekt som blir angelägna, som kanske en större institution kanske inte riktigt upplever är tillräckligt stort för att göra. Så att det där har vi också liksom en liten styrka. Får jag fråga, vad är det som gör att ni kan göra det som de stora institutionerna inte kan göra?
En sak som jag ofta tänker på, vi kan ju vara lite mer snabbfotade. Vi behöver ju inte liksom ha en stor produktionsapparat som sträcker sig över kanske 2-3 år i framförhållning, utan vi kan liksom hitta ett projekt som också då är möjligt att genomföra kanske med en framförhållning på 1 år. Och så att vi kan ju då också ringa in kanske i en konstnärskaps hela verksamhet, så kanske man hittar en specifikt område som vi tycker är intressant att liksom lyfta fram. Är det okej att jag tar Miriam emellan som ville säga någonting? Jag skulle bara vilja förstärka där att vi sitter ju på en kompetens och en, tror jag faktiskt, modighet. Liksom. Vi är modiga att ta pulsen på den plats vi befinner oss, att spegla det. Nu till exempel har vi en utställning som är ett samarbete med en organisation som heter Kollektiv Sorg och som speglar sorgen efter skjutningarna. Att göra en konstutställning med den tematiken har jag ju liksom svårt att se att någon annan institution kan ta sig an som inte har legitimiteten, kontakten med närområdet och ger den liksom den basen på något sätt. Så att jag instämmer i vad Peter säger. Torbjörn, apropå innanför och utanför tullarna. Ja, det är många saker där, men man börjar så, vi kommer ju inte till Vårberg på grund av att vi vill komma till Vårberg, utan för att planscentralen låg i Vårberg helt enkelt. Men det var väldigt spännande att komma till den här miljön. Först så upptäckte jag att det var väldigt enkelt, förvånansvärt enkelt, att få folk ifrån konstvärlden att komma ut till Vårberg och ta sig dit. Men däremot att nå alla människorna som bor runt om i Vårberg är mer komplicerat, mer svårt. Jag har till exempel gjort ett projekt i Lillholmsskolan och det visar sig att där är 24 olika nationaliteter representerade från årskurs 1 till 9 och 95% har ett annat modersmål än svenska. Den vägen som jag hittat där är att bjuda in skoleleverna till utställningar och så. De har älskat det, de har gått hem och berättat för familjen, syskon kommer, föräldrar kommer. Det är den vägen som har gått. Och även så här medborgarvärda har hjälpt oss att peka på Kummelholmen och sakta, sakta så börjar vi, ja, kunskapen om oss spridas. Nu kan jag säga, jag tappar tråden. Det var något annat. Lokala förankringen kanske och att ni råkade befinna er i Vårberg. Vad ni kan göra som inte innerstadsinstitutionerna kan göra kanske? Ja, det kanske det. Ja, vi har otroligt kort startsträcka. Vi kan komma på någonting att göra. Eftersom vi inte har ett program som ligger så här år efter år och hela året är intecknat, utan att vi äger vår lokal och vi har inga förpliktelser åt något håll, utan det dyker upp en intressant idé, ett intressant konstnärskap och vi kan hugga direkt och göra det på 2 månader om vi lyckas finansiera det hela. Till exempel så hade jag haft en lång diskussion med Egil Särbjörnsson för att göra en utställning. Vi träffades i november nere i Berlin och hade ett samtal om vad vi skulle kunna göra. I slutet på mars så har Egil en stor separatutställning på Kummelholmen med nyproducerade verk. Vi gör ett samarbete med Moderna Museet där han också gör ett verk och han visar äldre verk och han gör en lecture performance. Han gör någonting på Andy's Gallery och han gör någonting på Art Week. Och det här sydde vi ihop på ett par månader och det hade inte gått någon annanstans, tror jag. Mm. Ja, det är fantastiskt. Jag tänkte Peter, du berörde lite förutsättningar, så jag tänker att du håller kvar lite grann kring de realpolitiska förutsättningarna helt enkelt. Du nämnde att ni inte har samma förutsättningar som många innerstadsinstitutioner. Stockholm omtalas ofta både i forskningsrapporter men också från många som kommer utifrån som en segregerad stad. Är det någonting som ni tycker gäller kulturen också? Och i så fall hur? Jag kan ju komma in. Du sa det så här att konstkritiken kommer liksom utanför tullarna. Jag skulle säga att det är en sanning med modifikation, för många redaktörer vittnar ändå om att det är klicken på liksom recensionerna och prenumeranterna för SvD och DN är
inte i Södertälje till exempel. Mm. Så där har vi svårare att få recensioner. Vi får mer utländska, alltså Kunstkritik, Artforum, liksom de här stora giganterna av internationell press kommer liksom till Södertälje, men inte, så där är till exempel, där det är klart att det inte är riktigt samma förutsättningar som där man kan promenera till institutioner i innerstan som också har en stor bas av liksom läsare till media. Ja, så där, en där kommersialisering är en tydlig, av pressen där är en segregering, också. Ja. Absolut, i hur man ser på oss. Mm. Andra aspekter som ni tycker är värda att lyfta fram där, eller... Jag tänker till exempel, jag vet inte nu om, nu har vi en ny regering som har lagt fram en ny budget precis nyligen. Har ni någon möjlighet att se hur det kommer påverka, om det kommer påverka? Nu är det ju alltid år från år till år, men har ni någon signal? Kommer ni få fortsatt stöd i samma, kommer ni få mer, mindre, eller vet ni ännu inte? Miriam? Ja, vi vet inte helt fullt ut vad det kommer innebära, men troligtvis så blir det inte så stora förändringar i Botkyrka. Däremot är det ju liksom besparingar som det är överallt säkert. Ja. Men det som är, som vi pratar om och som känns angeläget att ha fokus på är ju att fortsatt med armlängds avstånd från politiken. Att vi fortsatt liksom har förtroendet och möjligheten att lägga vårt konstnärliga program, och att det är inte liksom i politikens uppdrag att tycka till om det eller vara en del av det faktiskt, utan får jag bara fråga skapa då, förutsättningarna. Om du säger fortsatt, betyder det att ni upplever att ni har det nu då? Ja, det har vi, absolut. Mm. Jag tror Peter var det. Ja, men det gäller oss också. Ja. Samma i Södertälje också, full konstnärlig frihet. Och faktiskt också en stort stöd för den lokala konsthallen över partiblocken, intressant nog. Alltså och där är det lite grann, tror jag också, att det är en konsthall från 68, alltså som har funnits så länge, som man upplever oss som en del av ett kulturarv och en institution. Oavsett vilken konst som visas så finns det en stark lokal förankring. Mm. Ja, vi har ett stort moraliskt stöd, men ingen ekonomiskt överhuvudtaget. Och hur kommer det sig? Främst därför, anledningen sägs då vara att vi kan inte få verksamhetsstöd. Vi har ett väldigt bra verksamhet tycker man, men vi har inte handikappsanpassat. Vi har ingen handikapptoalett. Vi har tak som läcker, vi har fönster som är trasiga och så vidare. Och så vidare. Och då kan vi inte få verksamhetsstöd. Okej. Och hur kan ni få stöd för att åtgärda handikapptoalett och läckande tak, vilket ju är viktigt, båda delarna? Jag tror att den enda chansen är att hitta privat finansiering för det. Exempelvis byggbolagen som ska bygga 5000 nya lägenheter i området kanske kan vara villiga att skjuta till, hjälpa till. Är det privata byggbolag? Ja, eller? Ja. Men på offentligt uppdrag? Mm. Kan det. Det är en intressant sak tycker jag. När jag flyttade till Stockholm och började intressera mig för konst, då fanns det bara en privat konsthall. Det var Magasin 3. Och det har blivit en väldigt stor förändring. Det finns ju många som håller riktigt hög kvalitet och nivå då. Men känner ni er separerade från... Är det någonting som ni tänker på, att ni är offentligt finansierade versus de privatfinansierade konsthallarna? Är det olika, så att säga, ekosystem, eller är det samma? Är ni del av samma? Hur ser ni på det? Eller är det en icke-fråga? Alltså jag kan bara hoppa in kort. Det är klart att det är ett stort ekosystem som har, där det är olikheter, men där vi ändå... Jag tror att vi kommer behöva jobba i gemensam kraft mycket, mycket mer. Privat och offentligt tillsammans. Det tror jag är framtiden. Okej, nej, men att jobba i offentlig verksamhet, man är ju på uppdrag av medborgarna, så det är klart att alltid i allting vi planerar och genomför så har vi ju alltså alltid det perspektivet. Mm. Det är medborgarna som betalar för vår verksamhet, och det skiljer såklart från privat. Viktigt understryken. Ja, jag kan nästan bara förstärka det som
både Johanna och Peter säger. Jag tror ju också faktiskt på att närma sig, att hitta andra finansieringsmöjligheter för att ändå förstärka vår verksamhet. Vi vet ju att vi existerar nästa år, året därpå. Men vi har ju inte medel tillräckliga för att göra det konstnärliga program fullt ut. Så att vi behöver hitta samarbetspartner. Vi behöver också hitta privata finansiärer. Vi har ju ett litet minus att komma åt andra offentliga medel för att vi är helkommunala. Så att även om vi söker från andra liksom statliga stiftelser och fonder, så konkurrerar vi idag med väldigt många mer konstnärsdrivna initiativ. Och jag tycker att om man ser 10-15 år tillbaka, så byggdes liksom Botkyrka konsthalls verksamhet upp av att få väldigt mycket offentligt stöd från andra statliga institutioner och platser. Och idag är det väldigt mycket svårare att få, för att det finns många fler som söker de här medlen. Och jag kan ju tycka med rätta också att de som har större behov kanske också ska få dem. Men det gör att vi behöver absolut titta på ett sätt att närma oss det privata fältet också. Torbjörn, har du något? Ja, vi försöker gå mot det offentliga då. Jag söker medel från Boverket för att göra en upprenovering nu då. Men det är också väldigt hård konkurrens där. Men annars så, vår verksamhet bygger på att vi gör att det är ett helt ideellt arbete. Vi gör allting med egen kraft och utan att ta ut någon ersättning överhuvudtaget. Det är därför jag också kallar det lite för ett konstprojekt, för att det är... Vi gör det bara för att vi vill se konsten i lokalerna, eller händelserna som händer där. Det är det som är. Vill du fråga? Nej, jag tänker bara att det är ju ett, alltså när det gäller konstinstitutioner handlar det ju om att ha en uthållighet. Det är ju ett slags maratonlopp, att inte effekterna kommer med en gång. Ska man förändra samhällen i grunden, så är det ju liksom decennier det handlar om. Och inte heller tro att kulturen ska lösa segregationer, många av de här liksom tuffa utmaningarna som vi har i våra samhällen, men däremot se till vad de verkligen, vad konst och kultur betyder. Jag tycker det är en mänsklig rättighet, och att verkligen ha det, att våga liksom bottna i det. Får jag fråga dig, Torbjörn, då, hur jobbar ideellt? Hur funkar det? Alltså, man måste överleva samtidigt. Ja, jag måste stå i min ateljé 5 dagar i veckan, göra mina egna grejer där, och sen har jag familj och så. Men så blir det korta, intensiva perioder när jag jobbar stenhårt med Kummenholmen, eller vi jobbar stenhårt med Kummenholmen. Och då skäl ju tid från allting annat, men samtidigt så tycker jag att det är så värdefullt, både för mig själv och jag ser publiken, och kanske ibland främst för konstnärerna, för att det är de som ställer ut som vi verkligen månar om att deras beslut ska vara, att de ska verkligen få ut så mycket som möjligt av att ha en utställning på Kummelholm. Mm. Konstnärs villkor är ju verkligen ett ständigt problem. Nu tror jag att det ser bättre ut idag, men utställningsersättningen till konstnärer har ju historiskt legat väldigt lågt. Det betyder mer eller mindre att alla som involverade utställningen får betalt utom konstnären. Och det här är ju också, det gäller ju, det är ett väldigt konstigt yrke på det sättet. Många får väldigt väl betalt och lyckas sälja arbeten. Och andra lever ju under existensminimum då. Och det här är någonting som kommer mer och mer, alltså fråga om klass. När det gäller konstnärer då. Konstnärer har ofta väldigt hög social prestige, men ofta väldigt låg lön då. Vad säger ni om detta? Ni arbetar nära konstnärer då? Ja, i vårt fall så handlar det om att försöka producera nya verk också, och då kunna inte bara ge utställningsersättning, som den här MU-ersättningen som KRO har drivit fram som väldigt bra är ju också väldigt låg. Så att där medverkansersättning, där man faktiskt ger konstnären en månad eller längre avlönat för att producera nya verk. Det är ju någonting som vi gör. Att man inte gör lika många utställningar, utan ersätter konstnärerna för liksom sitt arbete.
Ja, samma här. Vi ser ju också att vi har möjligheten att erbjuda en residence-vistelse. Då att man får ett stipendium för att också jobba utifrån den här ateljén som vi har i Fittja. Vi har också en liten pott med pengar för att köpa in konst årligen till kommunens konstsamling. Och tittar man på inköpen i Botkyrka kommun de då senaste 10 åren så speglar de inköp från konstnärer som vi också har jobbat med och gjort utställningar med och program. Så det är ju ett sätt. Men jag tänker det är intressant det Milou du säger om också synen på vem som är konstnär och att bli konstnär och statusen och är det ett yrke som man kan leva på. Det är ju någonting som vi har ett jättefokus kring i konsthallen. Vi jobbar mycket med ett slags mentorskap av unga konstnärer, lokala konstnärer. Och hur får man dem att vilja tro på att det här är ett fält som man faktiskt då kan livnära sig på? Och där har vi massa olika metoder och sätt att liksom stärka dem och att navigera fram för att söka sig till konsthögskolor. Men vi kan ju inte liksom lura någon och säga att det här är en helt säker och trygg tillvaro att livnära sig på. Men ändå att liksom se att vad det ändå kan förstärka ens tillblivelse om man vill bli konstnär. Torbjörn? Jag vill flika in där att vi har också ett par års sträck nu så har låtit konstfackselever komma in på Kummelholmen och ta hand om verksamheten fullständigt under en kort period. De har kurerat, de har producerat, kurerat, transporterat, hängt sina utställningar, de har marknadsfört dem, de har vaktat dem hela vägen. Och det här ser jag som en slags utbildning. Det är en sak att göra en utställning på skolan, en helt annan sak att komma till en plats som har ett gott renommé i konstvärlden och få göra någonting där. Och de har gjort fantastiska saker, verkligen producerat underbara verk och använt lokalen på ett väldigt fint sätt. Å andra sidan så har vi då en världsberömd konstnär som Egel, som jag pratade om igen då, som kommer till Kummelholm. Men han vet en del om förutsättningarna, men han har kanske inte helt greppat att han måste börja städa lokalen, dra om elen. Det är jättekallt, han sitter inne i en transportlåda och programmerar sina saker där vi hade ett elelement på honom, annars var det jättekallt. Så att det var en liten chock. Men samtidigt så trivs han väldigt bra med det också. Men det var en liten anekdot om det. Någonting att flika in är ju att vi alla, nästan alla av oss producerar också offentlig konst. Det är där de stora pengarna finns. Alltså där finns miljonbudgetarna. Så att det är ju ofta också att man försöker koppla kanske konstnärer man jobbar med. Försöker man baxa in dit också mot de uppdragen. Så det är klart att de kommunala konsthallarna är ju väldigt viktiga i den här näringskedjan. De första uppdragen, att få fram andra konstnärer till att få uppdrag av offentliga konstnärliga gestaltningar till exempel. Och där byggs det mycket mer, så att där finns flera uppdrag. Men det är klart att också konsthallarna i Sverige blir ju färre och de här rummen behövs för att man ska få göra utställningar och för att publiken ska få möta konsten på många olika platser i landet. Så att det är klart att vi är viktiga i ekosystemet för att det sen, mycket av det vi producerar hamnar ju sen på de stora statliga institutionerna eller biennalerna världen runt. Tänker bara kanske värt att inflika, bara jag tycker det är intressant. Jag jobbar ett tag som apropå att våga bli konstnär eller inte bli konstnär. Så har jag tidigare varit lärare i konsthistoria på Kungliga Konsthögskolan. Och då hade vi forskare som kom och föreläste just om högskolor i Sverige. Och jag blev förvånad när jag fick veta att Handelshögskolan och Kungliga Konsthögskolan i Stockholm har den högsta andelen av akademikerföräldrar hos de som går då, studenterna. Så att det är rekryteringen till Kungliga Konsthögskolan bygger inte så mycket på, alltså det finns en klar klassaspekt där också. Det är en verklighet så att, säga, att man ska våga överleva då, så att säga, under de omständigheterna. Så att, ja, intressant. Jag skulle vilja höra, vad har man för Miriam, ni har en utställning nu som är lite ovanlig på det sättet. När vi inte längre kan gråta, som handlar då, som du sa, om som en direkt
reaktion eller bearbetning av skjutningarna då i det som man kallar för utsatta områden. Den är nästan som en... den är inte aktivistisk, men den är som en nästan en nyhetsutställning, om jag får beskriva den på det sättet. Jag skulle vilja fråga er om visionerna för era konsthallar. Vad ni har, vad ni ser framför er, vad ni vill ha, vad ni får önska. Jag börjar med dig, Miriam, då, eftersom du, jag nämnde det nyss. Ja, konsthallen i Fittja öppnade ju våren 2019. Tidigare låg Botkyrka konsthall i mer än 30 år i Tumba. Så för oss blev det ju lite av ett omtag och en nystart att öppna i Fittja. Och det första året, då hade vi en vision och jag en vision av att ett helt verksamhetsår, liksom vårt program, skulle både innehålla spetsiga grupputställningar med nyaxade konstnärer, internationella konstnärer, ta pulsen på vår samtid, spegla det lokala konstlivet och vara liksom superrelevant, våga vara bredd och spets. Och sen slog pandemin till. Men nu skulle jag säga att nu är vi där. Med öppnandet av den här utställningen så upplever jag att vi har gjort den där resan. Vi har precis liksom tryckt på knappen av att det är så här Botkyrka konsthalls konstnärsprogram ska se ut. Och kärnan till det är samarbete. Det är att i vår liksom konstnärliga praktik av att lägga olika typer av program och jobba med konstnärer på ett kuratoriellt sätt så handlar det också om att lyssna till vad är relevant här. Vad vill man se? Vad är utmanande? Och då blev samarbetet med ett nätverk som Kollektiv Sorg ett sätt att plötsligt skapa utställning med, precis som du säger, en organisation som tidigare inte har gjort utställningar. Och det hade liksom aldrig gått att komma till den punkten om vi inte hade omgett oss med att lyssna till platsen. Att ha medarbetare som också har liksom vuxit upp i Fittja, som har en blick för vad vår publik vill också prata om. Och det intressanta är ju att när vi invigde den här utställningen för knappt en månad sedan var det 400-500 personer där, absolut personer, några från konstfältet men ganska mycket mer från vårt närområde, Järvaområdet, Bredäng. Men nu har vi så mycket visningar och så mycket besök av även konsthögskolor och konstfältet som är nyfikna på just hur kan man ta sig an ett tema och föra in det i konstrummet som annars är så... ja, brottas med liksom i den mediala bilden. Så att det är ett spännande arbete, men man får vara ödmjuk och väldigt transparent med sitt sätt att arbeta. Så att när man kliver in i en utställning som den här så kan man liksom se att det kan upplevas som aktivistiskt, det kan ses som en ren konstutställning eller bara ett rum för att bearbeta sorg. Ja, tack. Peter? Ja, Fullerstagård har funnits i 10 år. Jag har egentligen varit med nästan från första början. Och vi har ju alltid haft fri entré. Och det är ju någonting som vi såklart kommer vilja fortsätta ha. Och det innebär också i vår konstpedagogiska verksamhet som är öppen, där vi har droppat in, att vi kan bibehålla det. Att fortfarande erbjuda barnen bra material och bra pedagogik och att... ja. Och sen ytterligare en sak som vi har jobbat med och som vi kommer liksom nu ta nästa steg, det är det med publikutveckling. Hur gör vi vår verksamhet angelägen i de områden där vi inte hittar ut, där liksom förkunskapen kring bildkonst eller kultur är kanske lite mindre? Hur rekryterar vi barn och unga att komma till oss där vi vet generellt att barn som bor i socioekonomiskt svaga områden kanske inte rör sig på samma sätt till verksamheten? Och där jobbar vi ju då med våra bibliotek och med också andra typer av föreningar och organisationer för att liksom någonstans möta. Och viktigt då att säga att det handlar ju inte om publikutveckling, är ju en metod som handlar om att tillsammans med publiken utvecklas och utbilda och att liksom bidra till de här helhetsupplevelserna som gör att barn får ett intresse för kulturen
oavsett om det handlar om att se en utställning eller om det handlar om att ett eget skapande. Det vill vi fortsätta med. Och sen så har vi ju haft ganska, vi har haft väldigt gott självförtroende i vår verksamhet. Vi har gjort utställningar som har också fått väldigt stor liksom, nationell spridning. Och jag kan väl säga att igår öppnade vi en utställning som verkligen är någonting utöver vanliga. Vi visar Charlie Phillips som är en fotograf som verkade, har verkat i London sedan slutet på 50-talet och dokumenterat hela civil rights-rörelsen och även då i Notting Hill-upproren som blev aktualiserade i Steve McQueen's Small Axe rätt nyligen på svensk television. Den utställningen ställer ju väldigt mycket frågor om hur det är att verka i en community, hur man, ja, hur livet ser ut och för människor och också någonting som ja, är värt att liksom lyfta upp. Och vi sitter ju här och hoppas att det ska uppmärksammas i tidningar och media. Det som är viktigt nu och som vi ser är ju fortfarande den här spridningen av de här sociala medierna. Det är ju fortfarande någonting som vi kämpar med att bli angelägna där och att man delar vår verksamhet så att man hittar och ser vad vi gör. Ja, men på det stora hela så tänker vi att vi ska fortsätta utveckla vår verksamhet och ja. Ja, intressant med publiken förstås. Jag ska bara säga kort då, att det är en utställning med Philips här just nu som öppnade också i dagarna. Sen går att se, kanske inte just idag, Carl, eller? Var det precis? Ja. Ja. Södertälje konsthall har ju då funnits i mer än 50 år och tidigt så blickade man internationellt, men inte liksom mot London och Paris och västs liksom metropoler, utan det var framförallt det forna östblocket och afrikanska kontinenten och andra geografier. Och nu kan det kännas som att ja, men 50 år senare är det som att de större institutionerna vaknar lite. Och, så att det är klart att vi fortsätter göra liksom ett spetsigt program med en internationell utblick som är kopplat mot lokalsamhället. Santiago Mostyn precis avslutat. Nästa är Naharin Malki som är utbildad i Nederländerna. Bott i Sverige många år, men inte då visats för att hon heller inte har kunskapen om den infrastruktur som vi har i konst. Alltså Sverige som land har ju väldigt, liksom en väldigt fin infrastruktur, men som också kan vara svår att avläsa när man kommer utifrån. Så där finns en, liksom, det som är det väldigt fina är också det som är det svåra på något vis. Och det är klart att de här kommunala konsthallarna som är nära sin publik fyller en oerhört viktig funktion för att då kanske föreningslivet tipsar, aktivistgrupper är nära. Man får hitta de här metoderna till att liksom på något vis rucka på systemet och göra det mer liksom poröst. Mm. Det behövs för framtiden. Så där jobbar vi vidare. Ja, det var en bra utmaning. Torbjörn, vision? Ja, vi har fungerat genom att vi har haft ett tillfälligt bygglov under en lång tid, vilket gjort att vi kunnat ta in en del besökare. Vi har fått vara i verkstad istället för panncentral. Som panncentral får man ta in 3-5 personer. Vi får ta in något fler. Vi hade 7500 på Kentridge. Det tillfälliga bygglovet har gått ut, så nu står vi där igen med panncentral. Men under senaste året har jag jobbat mycket i en ny detaljplan, vilket gör att vi får beteckningen konsthall. Vi får också möjlighet att bygga på en lägenhet för artist in residence. Får bygga 3 feta ateljéer på taket. Om vi nu lyckas med detta. Men vi får i alla fall möjlighet, tillstånd till att göra detta. Mm, och då ser jag en vision av ett hus som är väldigt mycket mer aktivt. Där det händer någonting varje dag. Det kanske finns ett café som är öppet. Det är utställningar som är väldigt vassa, väldigt, väldigt bra. Och det pågår ateljéverksamhet, gästande internationella konstnärer som är där hela tiden. Det är min vision. Tack. Vi ska börja runda av här och också släppa in publiken. Jag vill bara understryka, det är en sak som förvånar mig lite grann, det är att här finns liksom inget missnöje. Jag hade förväntat mig att det skulle finnas åtminstone någon som var missnöjd med liksom de lokala förutsättningarna, politikerna. Jag är otroligt glad att ni verkar nöjda, men har du lite missnöje?
lite oro. Ja. Och det är ju att på våra platser, när vi ingår i liksom stadsplaneringsprojekt, en omvandling av platsen, vi ingår i liksom nätverk där polis, social, skola finns med, då kan det ju dyka upp en stämning kring att ja, men konsten kan lösa otryggheten, konsten kan lösa kriminaliteten, konsten, det är mörkt på den här platsen, ja men då kan konsten lösa belysningen. Och det är någonting som jag upplever i min vardag, att jag behöver vara vaksam hela tiden och liksom värna om och markera och förklara att konsten kan spela en roll på den här ytan eller i det här sammanhanget, men det är inte det som du tror att den kan. Det i sig kommer inte liksom leda till trygghet. Och det tror jag är en jätteviktig aspekt av att vara en del av ett kommunalt blodomlopp, är en väldigt styrka för oss. Men det är också ständigt att vara vaksam och värna om liksom konstens integritet. Det tycker jag är en viktig aspekt. Och innan jag släpper in publiken nu då, så vill jag bara säga det, att det här, jag glömde säga det från början, att från mitt perspektiv som kritiker då, så är det en imponerande verksamhet hur ni kan hålla bredden mellan det lokala och till det mest internationella. Du nämnde William Kentridge till exempel, som jag ställt ut i Panncentralen då, vilket ju nästan är absurt, en av världens mest kända konstnärer då, så att imponerande. Okej, jag tror faktiskt vi får tacka så mycket. Vi har ju Milou, Torbjörn, Johanna, Peter, Miriam som har gjort ett fantastiskt jobb och liksom förklarat för oss lite mer om verkligheten bakom. Det kanske inte bara är guld och gröna skogar att vara så här konsthallschef eller tuffing. Liksom så här. Jag tycker det låter ett jättekul jobb. Men jag förstår också lite mer om problematiken bakom det här. Men Eva-Lotta, det är någon liten... Framförallt tacka så jättemycket alla er, men också dig Kalle och Brillo Vox från Svenska Galleriförbundet och tidskriften Art Lover. Tack för att vi får vara här. Jätteintressant, jättetrevligt. Tack så mycket.